Hej Einar, det är Tobias. Om man skulle hitta David Eichers kod, hur skulle man känna igen den? Den som lyckas få sina händer på en sån skulle kunna förändra världen. Förstår du vad koden gör? Ja, den gjorde dig. Det är Davids nyckel. Jag vill att du tar hand om den. Jag tror att Gud skapade man och kvinna till sin egen avbild. Och vem skapade robotarna? Djävulen? Kan du inte bara ta och ringa henne? Hon är ändå din mamma. Va? Ja, vi får se. Tror jag att jag kan låna lite pengar av dig? Det är klart. Hur mycket behöver du? Fick du tag på den där? Vad har du gjort med Therese? Du kan ta stå av. Vem för befälet över det här fånglägret? Roger. Det är inget fel på honom förutom att hans hjärna saknas. Vem skulle göra något sånt här? Niska. Jag har inte koden, Nej, du sa det. men jag har Davids hjärna. Vem är du? Akta dig för Roger. Roger? Bakom dig. Framför dig. Bakom dig. Stopp! Stanna. Stå stilla. Stå alldeles stilla. Varför då? För att lura Roger. Jag har en känsla av att vi kommer att bli invaderade. Jag skulle vilja ha en världskarta över Battleland. En sån som gästerna får? Vi kallar dem inte för gäster. Vi kallar dem för inkräktare. Alla Rogers är inkräktare. Välkommen till Battleland. Vänd dig om. Ingen har varit här. Har du förstått? Ingen har varit här. Där är min bil. Hej, hej. Hey, du, det gör ingenting om det tar längre tid den här gången. Det går fort, jag lovar. Och så kul. Sätt dig. Rör dig inte. Du kan gå nu. Gå. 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 Gå! Ni köper oss. Ni äger oss. Men det är inte som ni tror. Egentligen så äger vi er. Det är er vi tittar på. Det är ni som liknar oss. Det är vi som är äkta och det är ni
som är de falska människorna. Du, nu är det andra gången proppen går på 2 veckor. Vi måste säkra upp till 32 ampere. Ampere? Men det fixar. Säg ampere igen. Du, sen kan väl du bara kolla runt här lite och se vad vi kan slänga oss på. Idag, gärna. Nu kanske. Vänta ett tag nu här. Jag tror den har lossnat. Vänta. Syns den? Alltså, ja, men det är ingen fara. Sån där. Det här får bli vår morgonrutin helt enkelt. Så nu sätter Är det jämnt? Ja. Så. Du, jag har funderat. Jag har tänkt adoptionen. Jag har tänkt lite till på det. Och vet du vad? Det är något som du verkligen vill, eller hur? Om du verkligen vill det så vill jag också det. Menar du det? Det är allt jag har önskat. Det är fantastiskt. Bra. Du, jag hade tänkt en annan sak. Det finns en liten elomvandlardosa som sänker volten på elen och liksom pulserar ut strömmen på det. Ja, en sån här pulsbreddmodulering. Ja, det vore ju toppen. Det hade jag verkligen behövt. Se på mig. Vill du att jag berättar om när jag växte upp? Nej, jag vill bara se på dig. Okej. Idag ska jag hämta det som jag behöver för att göra dig fri. Göra mig fri. Och sen ska vi förenas, du och jag. Jag ska bo inne i dig. Och du ska bli jag. Och strax så ska jag åka hem till mamma. Vi har ingen mamma. Jo, jag har en mamma. Det här är ingenting som du behöver minnas. Alla människor har en mamma. Sen kan det vara så att man inte vill veta av sin mamma. Man säger att man inte har någon mamma. Jag har en mamma. Men jag vill inte veta av henne. Precis. Men idag så har jag en mamma för att hon har något som vi behöver. Men du kommer aldrig behöva träffa henne. Jag lovar. Jag är ett Davids barn. Jag ska aldrig dö. Jag kommer härska. När åker vi? Snart komma. Du ska med. Vill ni hänga med? Lite loppmarknad och fika och... Vi stannar nog hemma. Ja, men du, då stannar jag kanske här och hänger med Tobbe och Matilda och så. Du ska med. Okej.
Mimmi, du kanske vill följa med? Jag måste nollställa mitt pram. Defragmentera och göra en CF-check idag. Mina system begär uppdaterade protokoll. Okej. Det är bara en rutinsak. Men det kräver att jag är avstängd till ikväll. Så om någon av er kan starta mig igen efter middagen. Det är väl bra att hon tar hand om sig. Ja, då kör vi. När är vi framme? Hon har redan stängt av sig så vi kan väl ta det senare. Men... Det känns bara så helt fel att man liksom... Alltså, Tobbe, Betty kommer när som helst. Har du sagt till henne? Hur ska vi annars få reda på om det är den här koden eller inte? Allvarligt. Vad kan du om programmeringskod? Tobbe, fattar inte du hur stort det här är? Alltså, Mimmi kanske vill vara den enda hubboten som är frigjord. Men tänk på hennes bästa. Alltså, tänk på hur det skulle hjälpa henne om det fanns fler hubbotar som var som hon. Som var frigjorda. Eller hur det skulle hjälpa alla hubbotar. Okej, vi kan väl ta reda på om det är koden eller inte. Men om det är det så vill jag att vi bestämmer vad vi ska göra med den. Mm. Lova med det. Ja, jag lovar. Jag lovar, Tobbe. Tack. Vad fan? Kom då. Hej. Hej! Det är lugnt, jag har inte mäcklat med honom. Han är helt ofarlig. Är Kev hemma? Nej, han är campad och damen och... Jaha, var det helgen? Ja. Kan jag komma in? Jag ska väl och jobba snart. Snälla. Hej! Liam. Hej. Visst likt? Ja, jo visst. Jag har träffat Kevin. Ja. Vill du att jag ska diska, Roger? Varsågod. Det är skönt att höra att han har kommit på bättre tankar vad det gäller de där äkta ungdom. Ja, ja. Ja, det är så här att jag och Liam, vi ska flytta. Ja. Utomlands. Ja, du vet kanske att det finns länder som har lite mer liberala regler vad gäller hubbar. Var någonstans? Ja, Nederländerna. Vet Kevin om det? Ja, jag har redan pratat med honom. Och han sa att han kanske vill följa med. Sa han det? Ja, egentligen var det
tanken att vi skulle flytta lite längre fram i år. Men... Och så plötsligt fick jag jobb och nu flyttar vi om några dagar. Om några dagar? Nu? Färdig. Vill du att jag dammsuger, Roger? Jag går. Nej, Liam, vi ska gå. Men vad kan han vara? Jag försökte få tag på honom, men han svarar ju inte. Ja, du kanske förstår att jag behöver få tag på honom. Han är på det där läget med äkta ungdom. Men vadå, han sa ju att... Jo, men han är ju nästan vuxen nu. Jag tycker inte heller om att han håller på med det. Men vad ska jag säga? Det spelar ingen roll vad jag säger. Han gör ju vad han vill i alla fall. Men man kan ju säga vad man tycker. Liam, vi ska åka och hämta Kevin. Nej, för fan, Therese, åk inte Jag är dit. vuxen jag med och jag gör vad fan jag vill. Therese! Men vad bra, den där blir perfekt. God morgon, Kevin. Hej. Har du vaknat? Ja. Tack så jättemycket. Sätt den här bara. Ja. Åh, vad bra. Ni tänker åt mig. Ja. Det gillar jag. God morgon allihopa. Ja, nu är det nog inte så långt kvar. Ta vänster vid nästa korsning. Vänster. Vi är ju här därför att snart startar valrörelsen. Och våra opinionssiffror, de visar att folk där ute, de är intresserade av Hubbot-frågan. De är oroliga. Och de andra politiska partierna, tror ni att de kommer vilja prata om Hubbot-frågan? Nej, aldrig. Aldrig. Men de kommer lämna sprickor. Och vad kan man sätta i en spricka? Vad kan man sätta i en spricka? En kil. En kil, precis. Vi kommer få kila in Hubbot-frågan i debatten och i politiska samtalet. Därför att vad händer om man sätter en kil i en spricka? Det går i 2 delar. Så, är det någon som har en kilfråga? Någon? Hubbotpesten. Det är bra, det är jättebra. Men vet du vad vi ska göra? Vi ska absolut inte säga Hubbotpesten. Vi ska säga HSN, trojaner som det faktiskt heter. Men vi gör så här, vi gör som en liten tankelek. Vi säger att jag är ett av de andra politiska partierna och jag står på ett torgmöte och jag kommer antagligen prata om, vad tror ni själva? Välfärd och skatter och välfärd och sjukvård. Så jag står och pratar, bla bla bla, och ni får avbryta precis när ni vill. Sjukvård och skatter och bla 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 bla. Jag skulle bla, inte bla, bla. känna mig säker om en Hubbot tog hand om mig när jag var sjuk. Bra. Och bla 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 bla. Vad har ert parti för handlingsplan om till exempel en Hubbot på ett kärnkraftverk helt plötsligt skulle bli akut HSN-smittad? Ja, men alltså, vi har inga hubbotar på kärnkraftverk, de är förbjudna där. Varför det? Men då är det för att de är livsfarliga där? Nej. Hubbotar är alltid säkra. Så varför får de inte vara på kärnkraftverken? Det är jättebra, men vet du vad de kommer säga då? De kommer alltid säga att alla hubbotar som jobbar inom kommun och omsorg, de är virusskyddade. Ja, inte den där i förra veckan som körde den där bussen i diket. Men det var ett privat bolag ju. Vad fan spelar det för roll? Men titta, nu är debatten igång. Det är jättebra. Nu gör vi så här, tillsammans så ska vi försöka få fram så många kilfrågor som möjligt. Så att vi delar in oss i grupper, 2-2, och så gör vi som en liten tävling. Så att vi ser vem som kommer på flest. Kevin, ska vi... Ta 2-2 i grupper. Det är lika bra vi sätter igång. Ta pennor också. Det här ser exakt ut som det Einar håller på med. Men se den här i slutet. Ser du? En vanlig kod slutar inte så här. Ja, jag vet inte. Pröva att lägga till det här. Okej. Jag fick den av Mimmi. Nej, händer ingenting. Vi borde visa den här för Einar. Så får han prova sticka en hubb med det och se om det funkar. Nej, det räcker. Kan vi inte prova den på er hubb? Mimmi? Verkligen inte. Inte Mimmi. Allvarligt? Betty, nej. Vi kanske kan prova på dig. Roligt. Men Tobbe, kom igen. Jag vill inte, jag säger ju det. Men vi måste ju se om det fungerar. Annars är det ingen mening. Och om den funkar, vad gör vi då? Då vet vi i alla fall. Vad är du rädd för? Vi har ju pratat om det här. Ja, och jag sa ju att ingen ska göra någonting om inte du och jag tycker att det är okej. Men vi behöver i alla fall en clean hubb att testa den på. Och de Einar har, de är ju hackade så det funkar inte. Vi skulle ju kunna ta Lennart. Ja! Det är morfar. Och dessutom är det mammas. Tänk om man skulle bli paj. Men Tobbe, han är ju redan paj.
Mamma och pappa ska ju lämna in han i alla fall. Men om han redan är paj... Ja, men hur är han paj? Han blev knäpp och buggig och pappa stängde av han. Okej. Ja, och ni har provat en vanlig omstart? Eller? Okej, vi testar. Tobbe, kör du. Perfekt. Okej, lyssna nu. Lennart. Betty, hej. Vi tar honom till oss och så gör vi en säkerhetskopia av honom. Talar ni om mig? Sen så provar vi att göra en ominstallation av honom. Tillbaka till er morfar som att ingenting har hänt. Och så blir vi säkert av med alla buggar också. Okej. Matilda, koppla av lite. Det är ingen fara. Okej. Lennart, jag tänkte så här nu. Att du ska följa med oss en stund. Följa med kan du göra själv. Men, morfar. Det går bra. Jaha. Det var skolmästare på 60 meter. Har jag berättat det? Ja, ungefär 100 gånger. Kom. Här måste det ju vara. Men här är det. Vänster. Sväng vänster. Sen miljö. Jag menar, hubbotar drar ju el. Ja. Batterier är ju miljöfarliga, eller hur? Ja, det är bra. Skriv det. Skriv miljö. Folk blir fetare och fetare. De rör sig mindre när deras dockor gör allt åt dem. Är det så på riktigt? Nej, men jag vet inte. Alltså, det låter inte direkt otroligt att det skulle vara så. Okej, chill. Och sen så vet ju... Man skriver fetma. Sånt där. Övervikt. Men sen så vet ju liksom vi hur det var innan hubbotarna fanns. Men jag tänker liksom... alltså, hur ska det bli i framtiden? Liksom, när vi får barn? Alltså, jag menar inte när vi får barn. Alltså, när folk liksom i framtiden... Alltså, vi såklart någon gång. Alltså, jag kommer säkert få barn någon gång. Alltså, jag vet inte hur man ska säga. Så kanske de tar över världen och blir vilda sen, eller? Hörrni! Tiden är ute! Vi samlas igen. Kom nu. Ja, jag tror Eva ropade. Jag tror att vi vinner den här kiltävlingen nu då. Får se vad de andra kommer fram till. Det lär ju döda Oscar i alla fall. Ja, så för de som vill påstå att de enbart är hjälpsamma och gulliga så kanske det är viktigt också att förklara att det finns en hel del risker som man måste vara tydlig med också. Bra. Det är jättebra. Vilka har inte sagt någonting? Ni har sagt det. Ja, Rebecca och Kevin, har ni någonting? Ja, Kevin, du kan ju... Jag kommer snart. Ja, alltså vi pratade lite om miljön. Att hubbotarnas, deras batteri... Hej Kevin. Jag måste prata med dig. Kom, jag måste prata med dig. Vi har schemalagd verksamhet så att det passar verkligen inte bra. Du får komma tillbaka vid lunch. Ja, om det... och jag är Kevins mamma. Hej. Och jag behöver prata med min son nu. Kom. Jag behöver ju prata med dig. Fan, hon har ju en Pac-Man med sig! Liam, nej!
Ursäkta, det här är ett privat hubbotfritt område. Jag skulle vilja be er att ta bort den där hubboten på en gång, genast. Ja, men han vattnar ju bara. Vadå han? Är det en levande varelse nu? Nej, men snälla Oskar, sätt dig ner nu. Sätt dig ner. Det är väldigt många ungdomar som är rädda för hubbotar här. Det är därför vi har de här reglerna. Ja, men det är ingen fara, för han är helt ofarlig. Men hör du inte vad hon säger? Kan jag bara få några ord med min son nu? Nej, men nu räcker det. Vet du vad? Du har gjort oss upprörda här. Du, ta bort din hubbot. Jag vill bara säga att jag ska flytta nu, Kevin. Precis som jag berättade häromdagen. Okej. Ja, om du vill så får du följa med om du vill. Nej, jag vill inte följa med. Det är ju skitpinsam. Jag vill aldrig mer se det, okej? Så det där menar du inte? Jo, det gör jag. Stäng av den där. Så! Kevin, om du vill prata med din mamma så det går absolut bra. Sätt dig, älskling. Sätt dig och kör! Kör! Skynda dig! Ni tror att det där var min morsa, så tror ni fel. Min morsa lämnade min pappa för att vara med en sån där hubbot. Jag kommer fan inte snacka med henne igen. Hubbotarna förstör våra liv. De förstör tusentals människors liv. Varje dag, hela tiden. Nu när vi sitter här förstör de våra liv. Om vi inte sätter stopp för det här som håller på att hända. Vi ska sätta stopp för det här som håller på att hända. Hubbotjävlarna ska ligga längst ner på havets botten när vi är klara med det här, okej? Jag höll på att säga att hubbotarna hade förstört mitt liv också. Skulle de gjort om jag inte gick med i Äkta ungdom? Fan, den här jorden är till för äkta människor! Jag har ett bud med blommor till Douglas Jarmeus. Han kanske inte arbetar här. Men då kan du ringa hans far och fråga var Douglas bor. Hans adress, tack. Whatever your needs are, whatever you dream about, we've got a child for you. At Bambitronics, your child is waiting. Det är en del man ska ställa in till. Kör liksom. What's important to you? Your options are endless. Our models range from basic to specially gifted and in a wide array of shades. So don't hesitate. Vi ska inte ha en sån. Make an appointment today. Vi ska ha ett riktigt barn. And build a family for tomorrow. De har riktiga barn också. Douglas och Florentin. Så har vi vuxit stadigt till att bli den ledande adoptionsbyrån i landet. Och förra året så inledde vi ett samarbete med Bambitronics Hubbot Child-program som... Vi vill ha ett barn. Ett riktigt barn. Det finns ju så många fattiga och föräldralösa. Mm. Jag ser att ni är nygifta. Mm. Egentligen så ska man ha varit gift i 2 då man ansöker. Men om ni kan styrka att ni har haft en längre relation så går det också bra. Om det. Ja, det är givarlandet som kräver det, inte jag. Och det tycker jag är ett fullkomligt rimligt krav. För vår del är det inget problem, för vi har varit tillsammans väldigt, väldigt länge. Vi har det ju gott ställt också, ekonomiskt. Det är väl något som också spelar roll? Ja, nu är det inte så att man kan köpa sig ett barn. Nej, det kan man inte göra. Jag menar bara att pengar spelar roll. Vi ser absolut främst till annat än pengar. Såklart. Är det så? Om vi kan gå vidare. Ja. Jag menar bara att om jag var en mamma som tvingades lämna bort mitt barn så skulle jag nog välja en rik familj framför en fattig. Det är väl ganska självklart. Och ni säljer väl barn? Det är väl det ni håller på med här?
det här är väl inte gratis? Vi säljer inte barn. Naturligtvis inte. Och Florentin menar bara väl. Hon blir extremt engagerad bara. Ursäkta mig. Då gör vi så här. Ni kommer in med kompletterande uppgifter och så tittar vi på dem och så återkommer vi. Och för närvarande så är det kö på minst 36 månader innan en adoption kan komma i fråga. 3 år? Så ser verkligheten ut. För alla. Hur kan det ta 3 år att få ett barn? Va? Hur kan man låta dem vänta i flera år på att få en mamma och en pappa? Det är ju vidrigt! Det här är de som är snabbast. Alla tar så här lång tid på sig. Du, vet du vad vi ska göra? Vi ska göra det här till någonting positivt. Så vi har fått några år extra. Det är perfekt, eller hur? Vi har precis träffats, vi kan ut och resa. Vi kan göra precis vad vi vill innan. Så då tar vi den tiden, vi tänker, vi funderar, vi ser vad som händer. Du har rätt. Jag ska tänka på det. Jag vill promenera hem. Jag behöver tänka igenom det här. Du kan inte promenera hem. Du kan inte gå. Det regnar, det är flera kilometer att gå. Jag är laddad. Och jag hittar hem. Jag klarar mig ganska bra innan jag träffar dig. Men, okej. Det var ju före er mamma var född. Jag gick på morfar. skolan och kilade stadigt med en annan tös. Inte er mormor. Henne träffade jag först 5 år senare. Lennart? Ann-Louise hette hon, den här tösen. Och hon hade redan jobb och egen lägenhet, så där bodde jag ju. Vi måste stänga av dig nu. Tid till annan. Innan jag kom ut i arbetslivet och började tjäna ihop till ett eget krypin med kokvrå och WC. Morfar? Undrar om man skulle ta och ringa upp den där Ann-Louise. Lennart, vi måste stänga av dig nu. Vad sa du? Vi måste stänga av dig en liten stund. Det vill jag inte. Vi måste göra en säkerhetskopia. Nej, säger jag. Jag ska inte stängas av. Hör du inte vad jag säger? Det går jag inte med på. Nej, hjälp! Lilla morfar. Betty? Ja. Vad kommer att hända exakt? Exakt så har jag ingen aning. Jag har aldrig gjort det här förut. Jag vet inte vad ni har här. Klara? Yes. Då ska vi se. Det här är en vanlig HTML. Och sen är det någon slags ekvationer. Strängekvationer. Det är inget program man kan köra. Vad gör du nu? Vi behöver mer processorkraft. Mer minne. Ja, det här på stickan, det är bara ritningen, paketet. Okej. Ja. Finns det några snälla barn här? Shit! Vad är det här? Vi har kommit igenom. Okej, då kör vi. Då har alla förstått hur han fungerar. Ja. Jag har 20 minuter på er och träffställena då, eller ytorna är då bröst, mage, ben. Hade jag valt fair game så att träff på kvinnor med barn ger minuspeng. Förstått? Ja. Ha, några frågor? Nej. Bra. Ja, gör det redo. Lycka till. Three, 2, 1. Game begin!
lördag så stänger vi klockan 22. Välkommen. Förra veckan var den bästa hittills. Vi har överskridit målen med 20%. Woho! Det är bra, Odi. Du, hade inte du en grabb förresten? Ja, jo. Jag borde ta hit han och hans polare så de får testa. Ja, kanske. Hej Jonas. Jag blir borta på ett ärende resten av dagen. Ja, men vi har överskridit säljmålen med 20%. Jag berättar sen, fan. Häråt! Så får vi inte göra. Säger vem? Säger Roger. Det här gör oss osårbara. Alla Rogers har invaderat vårt Battleland. Vi ska inte låta dem ta oss. Vi ska inte falla. Vi ska stå upp och kämpa tills de försvinner. Den här vägen. Ta loss mig. Ta loss mig. B. Är det vad du kallas? Jag tror att vi kan hjälpa varandra, du och jag. Du kanske kan hjälpa mig. Du ser hur det fungerar. Jag bestämmer och du gör vad jag säger. Annars är det godnatt. Du är ju bara en robot. Vilken avancerad programvara du än har. Förstår du? Jag behöll hjärnan efter David. Jag tänkte att det var kanske bättre än att lämna kvar den. Men sen så kommer du hit och försöker stjäla den. Så nu undrar jag förstås vad allt det här handlar om. För mig är det enkelt. Jag vill träffa min man igen, David. Och jag vet att den betyder mycket för din son också, Jonas. Tillsammans kan både han och jag få det vi drömmer om. Du drömmer inte om någonting. Är det klart? Det där vet du ingenting om. Davids minnesenhet, hjärnan som din son behöver. Utan kroppen, Davids kropp, är den oanvändbar. Den måste sitta kopplad till hans skalle för att kunna fungera. Det blir ett litet företag att få upp den apparaten ur graven. Den är inte där längre. Men jag kan visa din son var den finns. Och hjälpa honom att montera in hjärnan och starta upp klonen om du släpper mig. Jag gör ingenting innan han kommer. Och du behöver nog spara dina batterier. De försvann bara. Försvann? Ja, striden tog ju bara slut. Ja, borta. Borta, de är nog där ute. Nej, de var inte där ute. Vi var ju ute och försökte leta efter dem, men de var inte där. Nej, ja. Och sen är jag rätt säker på att en av dem hade riktigt vapen. Va? Riktigt vapen? Ja, jag vet inte. Ja, jag hörde inte. Ja. Okej, lugn. Vi gör så här, ni får pengarna tillbaka. Ja, tack. Riktigt vapen. Ja. Är man inte så van vid riktiga vapen så kan de ju se äkta ut. Så. Tack. Ni är välkomna tillbaka. Ja, det vet tror jag inte. Ja, jag glömde. Roger! Roger! Ja, här är jag. Där, du. Fan, det här senaste gänget sa att de inte fick syn på någon hubba där ute. De inte gick att träffa eller något jävla knas är det för att vi har tappat kontakten med alla hubbarna. Så kan du ta hit dem bara så vi får köra en check eller något. Ja, men de är väl där?
undrar om du har gått upp för alla trapporna och tittat i det höga huset. Högst upp. Ompositionering. Roger kommer. Hitta den här. Vad fan? Pistolen är borta. Har du en pistol? Ingen har varit här. Vadå, vem? Vem har varit här, Rudi? Säg om ni inte har. Ingen? Han den nya? Den nya? Hubboten? Ja. Men för helvete, det... Fan, vad fan! Han fattar ju inte. Okej, lugnt. Fan, det är lugnt. Okej, vi gör så här. Vi stänger för idag. Vi låser allt och så fixar vi det här imorgon. Okej? Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt, Roger. Städning. God kväll. Vi lämnar dem. Kom så gå. Då omstartar han nu. Shit! Rör honom inte nu. Ja, men gör någonting då! Louise! Louisa! I helvete! Mia! Lennart! Lennart! Tobbe, spring efter honom! Shit! Lennart! Einar, kommer du? Titta. Kom. Va? Alltså man kan inte sticka dem med det här programmet på vanligt sätt. Jag borde ha fattat det. Har du sett? Nej. Det är nästan fel att kalla det här för ett program. Det här är mer som ett väsen, en virtuell massa. Om du häller i allting på en gång så blir det som en slags överdos. Jag behöver fler hubbotar att prova på innan jag kan sticka Lucinda med det här. Jag kan ta den där så ger jag tillbaka den. Jag kan ta den här. Ja, men den är ju deras. Ja. Och var någonstans är det säkrast att gömma det om inte här? Ja, okej. Vad ska vi göra?
ingen fara. Men vi kan ju hämta ut honom från hubbsäck redan imorgon. Eller den som äger den kan göra det. Ja, det blir väl mamma då. Tobbe! Jag måste hämta koden. Men, Tobbe! Vad fan? Var är han? Jag sa åt honom. Men Tobbe, det är lugnt. Han har låst in den. Inget kan hända, okej? Kommer ni? Vilket ställe skulle vara säkrare än det här? Hej. Körde fel. Jonas, sätt dig. Varför är de här? Va? Inbrott. De var ute efter samma sak som du. Var är den? Hjärnan. Det är den. Den var inte skadad. Jonas, vet du verkligen vad du ger in på? Ja. Är du säker på det? Jag vet vad jag håller på med, mamma. Vi kan nog hämta upp dem här senare i veckan. Tyvärr kommer jag ha lite mycket att göra själv, men jag... Ja, men Jonas... Släpp mig! Man måste ha alla delarna från Davids klon. Annars fungerar inte den där saken. Den fungerar bara när den sitter i hans skalle. Den är virad till kroppen, hur vet du det? Ja, jag hade ett samtal med den där. Men så stängde jag av henne. Var är kroppen? Hon har gömt den. Vet du var den kommer ifrån? Ja, det är en klon av Davids fru. Så det är David Eicher. Det betyder att den står på hans företag. Och du vet vad det betyder? Jag äger den. Exakt. Han behöll serienumret som ett sista litet koppel. Vet du vad MSU-koden är för något? Nej. Nej, hämta penna och papper. Men den ska du låsa och låsa upp operativsystemet. Ser du, bakvägen. Så att du kan återställa den till det den var när den lämnade fabriken. Det kanske vi inte vill göra. Men däremot så vill vi aktivera stöldskyddet. Har du ett elektroniskt ID-pass eller är det för modernt för dig? Nej, jag har ett sånt. Bra, då ringer du tillverkaren Hubtronic och begär att du vill ha MSU-koden på den här enheten. Ja, hej. Jag skulle vilja ha en MSU-kod till en hubåtenhet. Ja, jag väntar.
Brang, var är han nu då? Han blev tagen av hubbsäck. Va? Men det går att hämta han där imorgon. Ni visste ju att det var något fel, att den var helt trasig. Förlåt! Vad ska jag säga? Det var dumt. Ja, det var det. Förlåt. Det är inget annat ni har gjort med honom när ni var där hos dem? Där. Tobbe? Vadå? Nej. Men vi kan ju bara hämta ut honom imorgon och göra en återställning. Ja, jag hämtar honom nu. Men älskling, verkligen. Du, vi gör det här imorgon. Tillsammans. Hej Tobbe. Är allt bra? Allt är bra. Bara trött. Jag måste sova. Akta nacken och håll i huvudet. Visst är det vackert? Battleland. En dag ska du växa upp och försvara vårt Battleland. Rick, jag vill gå tillbaka. Du stannar här. Akta! Jag går och letar efter elen. Stanna här. Mamma? Bea? Ja? Jag har aktiverat ditt stöldskydd. Du kommer gå i vila inom 12 timmar. Om inte min mamma här avaktiverar stöldskyddet med fingeravläsaren. Res dig. Jag vill att du följer med mig och visar vad Davids klon är. Gå. Jag vet hur man kopplar hjärnan till klonen. Det kräver en hel del avancerad utrustning. Jag vet hur man gör, men frågan är om du har de rätta Jag har sakerna. det som krävs för att frigöra min klon. Varför skulle jag lita på dig? Okej. Jag har hubbotar vi kan testa på. Jag har säker plats. Jag har kvantdatorer som kan ta hand om strängekvationerna. Och jag vet hur man gör. Jag har kunskapen, så har vi ett avtal. Släpper du mig fri sen? Vad som händer sen har helt med att göra hur väl du samarbetar. 12 timmar går, tick-tack. Har vi ett avtal. Och Cloette? Hon blir kvar här. Så länge.
Stanna. Sätt dig. Cloette har nycklarna till stället där vi gömde Davids kropp. Om du eller vill så... Nej, gör det. Gå fort. Har du en bit papper? Tack. Thank you.